miyaad og tahay haduu leerku ka tago wixii aad samayn lahayd xaalada degdeg ah oo adag haday kula soo kulmaan waxyaalo badan ayaad kelida qabsan kartaa sidan soo socotana isku diyaari السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي وهند حسن من كتير واحد فريدة هل من نام يخلد بريك ما ما أنتوا هنا بدي قلي دونا صندوقا وحطينه بها نو حال تدك تجي هذيك ما أنتوا إن صوف سكي بلا برا إن هنا كل دنا جوان لو سهلة أما تفضل لا ده حكي لي كرايو وفي عمتين لا هيستا إكسترا بار مكلادس وما نقصوا بها بريدة در اینو که هر نور همه گام یک کوفیت یک نوع اینو باهان کردن. ورنیوس می‌خورد برای برند سگریت. و اینو باهان کردن شما یا بالکه هایی نیا سیانو اینو کوین مشو. آمیگریو. این اولی لامپا می‌لامپا اولیا تیل. و اینو باهان کردن فینوس یا سلی دیسی آیا دانلو شو بیو سیانو لایرو هل نه. Såklart tändstickor. Och här är det bankarna. Tracka med kubrit för att det Dunka med vatten. Ungefär 3 liter per person. Trickan med ägen och en kursbankare är en bio. En kofk och lite på bankarna. En kofk i 70 liter och bio. Ett husapotek. Med verktabletter, vätskeersättning och såromläggning. Gurigaaga agabka xagga iyo caafimaadka u baahan kartaa plaster tii kliniki madax xanuunka iyo maxaa la yiraahdaa kan nafaqada soo celiya en radio som går på batterier och solceller och som man kan veva radio ku shaqeeya cadceeda oo baahan in la wareejiyo si uu inoogu taarmo Lägga handkagen på banan. Powerbank till våra mobiler. Och extra batterier såklart. Powerbank. I batterier för abadan. Se jag nu jag kunde döda och hälna. Hygienartiklar. Till exempel våtservetter. Lägga på kagen riktigt dig att banan kan ta. Sida orkade här på igen. I hade att ha vänt här i havinig. För att kunna värma mat så behöver vi någon typ av stormkök med bränsle eller ett gasolkök. Det är där då inne nu bara när inne nu dubbskidarna dubbskidan var ju och här nu bara när i skolan och kursen så gasstationen kursen ju ja skolan till där ju så då nu är gasolkök så kan du säga dubbkalla och så kan du säga att låt oss använda en skolan då kalla هنا إذا دب لبدانا وانو باهن كرنا سيئينو بلا لير وحوكو كرسنو مات سوما كلارا رومس تمبراتور تل اسمبل باستا وك كونسيربر وحاك لينو باهن كرينا كالون كان قصا عديسان ايو انتو باهن يدو وحبين نغن نقنينو قلالان انتان داعي En ficklampa och en pannlampa om du vill ha händerna fria och kunna arbeta samtidigt. Tors att en stilmälkrisi. Ja, lärdkast och hade drömt att gå in i hörkoha i stan och förkatt kvällnissi. Har vi ingen el fungerar inte heller våra kontokort. Då är det bra att alltid ha lite kontanter hemma. Hade ju hårda an och kallar klart till stilmälkri och jag har bara en hel agfakada och jag är roligare. Se jag nu går tack nu en lagt på din kring. Och glöm inte, har du inte din telefon så en lapp med viktiga telefonnummer bra att ha med sig. Hej Lewina, var kada att kopara tan, lämmer dig din mihinka. Se jag nu kada nu hade jag nu gått an i det och det. Lycka till. Och han är din lärna hej. Med salam.